Men låt oss börja med konstverket Nimis, alltså Lars Vilks konstverk, som igår fattade eld. Jag tror inte man vet än om det är anlagd eld eller inte. Man misstänker, man behandlar ärendet som mordbrand. Mm. God morgon, Lars Vilks. God morgon. Förändras innebörden av det här konstverket nu när det har brunnit? Ja, det gör ju det. Va? För att det kommer ju lite avsides. Alltså det, den här stora bataljtiden var ju 80- och 90-talet. Och sprang man ju mycket med bensin och motorsågar och yxor och sånt där. Då var det ju en strid på kniven. Nu har det ju gått in i turisteran. Så att när detta kommer till ett år... Det, alltså, det är ju intrekan om att den är anlagd. Alltså, för att det har ju kommit fram att man har försökt att sätta eld på väldigt många ställen. Alltså. Ah, Lars, du har själv två teorier ungefär om vad som kan ha hänt när det gäller just den anlagda branden. Vill du berätta? Ja, det är ju inte riktigt troligt att det är de här gamla övervintrarna som reagerar mot objektet som man gjorde på 80-90-talet, utan det måste ju vara kanske någonting mer modernt då, va, som har kommit till. Va? Och det kan ju vara det att man retar sig på mig. Va? Och sen kan det också vara islamistiska sympatisörer som vill visa fram någonting. Alltså det är sådana teorier man får laborera med, men som sagt, det är ju spekulationer. Va? Men det verkar ju inte vara liksom att någon har gått ut och tänt på för man är irriterad över att det har dykt upp det där. För det har funnits nu i så många år. Ja, det började 1980 börja med det där. Ska du bygga upp det igen? Ja, brukar göra det. Alltså, det är så att man får förstå att när det sker en brand så är det ju en intressant händelse för ett konstverk. Men samtidigt så vill man också ha möjlighet att få upplevelser för de som kommer dit. Och då får det ju finnas lite olika begivenheter. Va? Och det här var ju ändå en väldigt bra begivenhet som försvann. Så att man försöka ersätta det. Hur många är det som besöker det? 30-40 000 per år eller något sådär, va? Ja, det är helt säkra siffror om alltså. Ja, du får kämpa på då. Ja, jag ska göra mitt bästa. Ja. Men ark står kvar precis som den ja, har gjort. Ja, den är obrännbar. Det låter bra. Ja. Det är ju tips för övrigt material också. Ja. Hej då. Jag kom på lite för sent alltså. Tack snälla Lars Vilks. Ja,